Tja tja, it's Sweeper här bakom till video och idag kör vi en live kommentar här på Black Ops 2. Lite TDM på Overflow och vi ska se lite hur det går, en lirar med ScarH. Får vi se lite, det verkar som alla laggar lite smått, men jag tror att alla håller på att komma in just nu också, så att det är därför här. Så vi ser här, tänkte vi skulle försöka lira lite med ScarH, det var länge sedan jag lirade med den. Där har vi den. Quickdraw och Silencer lirar jag med den, eller på den då. Så vi får väl se lite hur det går här. Så vi ser, ingen där. Får se lite, det känns som alla håller på att komma innan, eller två stycken i alla fall. Så vi ser här, ingen där. Så vi ser om vi kan dra in någon Orbital. Får se om vi kan dra in den. Så vi ser, ingen där. Det verkar som att alla är bortåt här. Det är väldigt laggy, verkar som. Ganska laggigt, så. Wow, ja det här var väldigt laggigt. Shit vad de... Den där, eller den där och den där som jag sköt där, vet inte, men om man tittar på pingen så är den väldigt vandrande upp och ner. Jag vet inte om det är servern eller vad det kan vara. Så vi ser här, kasta en granat där. Kommer den bakom också, eller sitter i fönstret där. Han träffar inte för 5 öre liksom. Så vi ser, han verkar ha gått ner där, han kan komma från höger här, det var en där på vänster. Se, vart var han vägen? Han dog då. Drar tillbaka hit upp i det här huset. Oh! Nu tror han sköt han. Där har vi en. Där har vi en till. Rekommenderar verkligen ScarH om ni inte har kört med den i Black Ops 2. Väldigt bra vapen. Så där har vi en till. Lägger oss ner här. Tar oss runt här. Har vi ju i vin. Har vi en där snubbe. Det spånar en där också. Han lär ju komma fram med det i så fall. Så vi ser. Nej, vi springer på lite här. Inget här nu. Fördelen med att ha ett sånt här rushigt lag är att liksom inte så att säga, dör helt onödigt, för att folk täcker det verkligen. Där har vi en till. Tar honom med. Kommer komma en. Där har vi en. Jag lade den över husen, kanske inte var smartast. Stressa ut den här lite för fort. Har vi en snubbe i alla fall. Jag försöker hålla koll lite på vad man... Så att säga. Om de kommer här. För här brukar vara sådana ställen typiskt de alltid rushar en. Och så dör man när man är typ på någon nära streak eller någonting. Så vi ser här. De är uppe i huset båda två, vilket är kanske både bra och dåligt om man säger så. Försöker... Det ser inte ut att vara någonting där inne till. Den ena har flytt, verkar det som. Vi har en sniper som är lite hackig häl på oss, men sånt man får leva med. Så vi ser här, ingen där. Där har vi en till. Verkar som att de kommer hålla till här bortåt. Där har vi en till. Yes, vi har orbitalen. Vilket är sjukt kul. Åh, vi fick honom. What? Dock väldigt laggigt. Så vi ser om vi kan... Wow. Nej, vi dör faktiskt. Lite dåligt gjort av mig att jag springer in. Jag skulle inte ha sprungit fram så långt utan att hitta också någon... Vet du, bouncing bättre för att... Det var därför han märkte mig. Hade jag inte gått på den där, lovade jag att jag hade liksom överlevt det. Så ser de hoppar ut. Vi har ju en i det fönstret där. Vi får honom faktiskt. Wow! Kommer komma rakt över här. Så vi ser här. Har vi honom. Alltså den här ScarH är verkligen som en jävla maskin om man ser så. Den är helt sjuk på att få folk om man ser så. Där har vi... Wow, mitt aim där. Han sitter här inne, troligtvis. Han har sprungit upp. Vi får honom där med. Nu var det någon som livar, tror jag. Yes, så gjorde han. Nu kommer det vara en bakom mig. Är han dog, den där snubben? Okej, okay, men då
Jag försöker ta mig upp lite snabbt här. Nej, vi får inte honom där. Eller kanske får honom granaten. Nej, fick inte. Får försöka ta honom här istället då. Han rusar upp där, rusar upp här. Oftast smartast gör det. Jag vet inte om han är död eller om han bara sprang iväg någonstans. Så vi ser här. Ingen där. Försöka hålla där av igen. Han spånar precis tror jag. Ja, det satt den där. Laddar om. Kolla bakåt här. Kasta en granat, har vi lite tid. Då har vi lite tid ifall de... försöker komma... Där har vi en bakom. Laddar vi om här. Kommer komma en där. Han kommer komma fram där snart. Tror jag. Borde han göra. Där har vi han. Wow, det var nära att vi dog igen. Jag försöker ta oss ur här. Just det gjorde vi också. Ganska snyggt gjort också. Hoppa ur precis och så sprängdes granaten bakom. Där har vi honom. Har vi en liten... Wow. Han kommer komma runt hörnet där. Har vi honom? Wow, vi fick den. Nej, det var kanske någon annan som fick game winning kill där. 24-3 i alla fall. Så ser jag om jag fick game winning kill. Nej, fick jag inte. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon. Kanske var lite laggigt eller så för de andra spelarna och kanske lite för mig också. Men väldigt roligt game ändå. Hoppas ni tyckte om den här videon. Ha en riktigt trevlig dag. Bra.